Tilde Don Paula, 51, har relation med TV4-kollegan, berättar nu. Tilde Don Paulas lycka går inte att ta miste på när hon väljer att visa upp relationen med TV4-kollegan. Tilde Don Paula har gjort en riktig kometkarriär på TV4 och numera rattar hon succéprogrammet Efter fem. En satsning som Tilde själv var med och startade upp efter hon slutat på Nyhetsmorgon, och hon kallar programmet för sin TV-bebis. Så att Tilde också kommit nära personerna som jobbar med programmet, hon håller så kärt är inte konstigt. Och nu får vi se en särskilt fin relation. Tildes relationer med kollegorna. Tilde rattar inte Efter fem själv. Vid sin sida har hon också Axel Pileby, Henrik Alsterdal, Maximilian Artel och Anna Brolin. Och det råder inga tvivel om att gänget har en fin gemenskap. Det fick vi se med egna ögon när Anna fyllde år i maj och blev överraskad med tårta av sina kollegor i direktsändning. Och något liknande hände när Tilde fyllde 50 för 2 år sedan. Då stämde Efter fem-gänget upp i sång på länk, Tilde själv var i Spanien, och sedan åkte vissa kollegor till och med ner till Mallorca för att fortsätta firandet. Jag mår oförskämt bra, jag är omtumlad och jag har varit omtumlad ända sedan det här firandet började. Jag kan säga att det har hållit på nu i 2 veckor, men framförallt i lördags då var ju ni med och överraskade, och där trodde jag det skulle ta slut, men det gjorde det inte. Nu är ett gäng av våra kollegor här i Palma och går runt i t-shirt med en bild på mig. Ja, det är galet, helt galet, sa Tilde då. Ja, Tilde och resten av redaktionen har uppenbart en mycket nära relation. Och det får vi nu se igen, när Tilde tar till orda på Instagram. Tilde Don Paula visar relationen med kollegan. Tilde har nämligen haft anledning att fira inte en utan 2 av sina kära kollegor. Något hon med glädje visar upp på sitt konto. Grattis på födelsedagen kompis, skriver Tilde först till bilder på sig själv och Axel. Och snart var det alltså dags för nästa födelsedagshyllning. Grattis! Idag hurrar vi för att Henrik Alsterdal. Ja, Tilde har alltså inte bara arbetsrelationer med Axel och Henrik, utan även privata vänskapsrelationer. Det är underbart att se.